Välkomna till ett program idag med Tage Tuvheden. Tage som har varit med i många av våra program när det gäller Estonia, Anna Lind. Vi har pratat mycket om mordet på Olof Palme. Och en del har kommit fram där som tidigare aldrig har diskuterats i våra program. Idag går vi vidare och pratar lite grann om kungen. Har kungen någon makt överhuvudtaget? Och om han har någon makt, vad gör han med den? Är det så att gamla släktföreningar i Sverige kan läggas ner på order av konungen? Är det så? Vi kommer att ställa frågan till Tage Tuvheden som har deltagit i en släktförening sedan många år tillbaka i Främmesta här i Sverige. Och det är nu så att konungen har på något sätt sett till så att den här föreningen inte får lov att finnas till längre. Eller? Välkommen Tage Tuvheden. Tack för det. Ja, hej. Jag heter Tage Tuvheden och jag kommer ifrån Främmesta. Och Främmesta är en oerhört gammal ort som är sedan 1200-talet. Egentligen kommer det från Olof Skötkonung och hans son Kung Arne. Som fick kontakten nere i faktiskt Ukraina. Det är mycket historiskt tillbaka. Men detta historiska med Främmesta det är ju att det har bott mycket, mycket mäktiga män där har det gjort. Och de har styrt under alla tider. Och det har gått bra. Och där har vi då den gamla släkten som hette Gustav den tredje, Gustavianerna. Och Gustavianerna de tog man bort. Och sen tog man in Bernadotte. Och det där, om man ser det bakåt, det kanske var en katastrof. Det är nämligen så att vi förlorade i Finland i det. Men ingen har pratat om detta. Men denne Bernadotte, han bodde alltså på Främmesta sätteri. 1821 kom dit. Han hade mycket kontakt med bygden. Men han blev oerhört mäktig. Kanske allt för mäktig. Och då hände mycket saker där, kanske framförallt under 1914 under bondetåget. Då var ju Gustav den femte kom in i bilden. Och Gustav den femte han var ju homosexuell. Det var ju oerhört farligt på den tiden. Och då allierade han sig bland annat med min morfar. Som gjorde att de gjorde egentligen bärsärka gång i bygden och tog livet av dem som inte passade. Detta är alltså grunden till ovillkorlig tystnadsplikt. Och detta har följt hela vägen. Det har följt Hjärta. Och Hjärta var om nåd. Och han var 1924 var han på mässan i Göteborg, Lisebergs, där det öppnade 1924. Och bad om nåd. Han fick ingen nåd. Det påföljde att Hjärta sköt sig. Och sedan har detta då spökat hela tiden. Och makten ifrån har varit så kolossal, en kolossal kungamakt har det varit som har krossat hela bygden eller de som inte var med de tog man helt enkelt livet av med, och det där är ju man tror ju inte detta idag men jag har ju alltså skrivit ner det väldigt mycket och väldigt flitigt och det är jag glad för att jag har idag. Jag har alltså skrivit en bok här som ingen vågar ge ut. Jag hade, man vågar helt enkelt inte ge ut. Och den som ger ut den, han har tyvärr mistat livet. Karl den 12 och kulknappen. Ja. Det är just det. Kulknappen, den har alltså min morfar hittat på. Och sen har det varit oerhörda stridigheter i denna bygden. Och då kom min mamma, hon fick inte gifta sig förrän morfar var död. De fick vänta i 12 år, plus sorgåret. Och sen kom jag in i bilden då. Och då hände ju något väldigt intressant. Då ville de att jag ska ta över mitt föräldrahem. Och det visste då genom då Sven Andersson och kungen. Kungen var ju då inte... Förklara bara vem Sven Andersson är. Bara kort, det är ju så. Den gamla rejäle utrikesministern och försvarsministern som byggde upp vårat försvar. En riktig hederlig sosse. Och han tog hand om den stackars Carl Gustav. Det var nämligen så att han blev böneman bland annat för honom. Och sen tvingades då kungen att
svära eden. Med den påföljden att han ser bemärkt att då måste du också följa oss. Och det har ju kungen gjort till fullo. Vilket år pratar vi om här? Den Gustav den sjätte Adolf, som det, Gustav den sextonde blev det när han var kronprins. Pratar vi om. Vi pratar om våran kung nu pratar vi om. Och han blev ju då, han fick ju bara följa sossarna i deras spår. Och det har han gjort till fullo. Allt för mycket fullo stanna utnyttjat på detta viset. Och då när jag skulle bygga upp 1969 skulle jag sluta på Tetra Pak. Tillsammans med Hans Rausing bygga upp ett Karl den XII centra i Arnestad. För bror till Hans Gard, han byggde upp Birka. Och då skulle vi bygga Arnestad. Och då kom detta till kungens kännedom. Han var kronprins då. Och han stoppade mig där. Och sen efter några år, 1972, skulle jag köpa mitt föräldrahem. Och det fick jag. Men då blev jag alltså utsatt så mycket att man skulle slå ihjäl mig helt enkelt. Det har varit en fruktansvärd behandling av en del av släkten i Främmestad. Och jag tillhör den och jag tänker inte släppa den biten. Jag är alltså den som sitter på de här sanningarna. Och sen är det då förmånen är att komma in till Sven Andersson och då kunde vi se vad kungens läge var. Han hade bara en sätt att det var att sitta som målvakt för det här. Palmemordet, det är mycket enkelt va? Estonia är mycket enkelt. Anna Lind är mycket enkelt. Men här gäller ovillkorlig tystnadsplikt. Det betyder alltså att den som berättar någonting, han riskerar livet. Och så är det, och på den vägen är det. Kungen har alltså kanske oförtjänt tagit på sig det här. Så därför kommer man aldrig att lösa de här morden. Medan jag nu kan berätta att de är väldigt lättlösta. Varför får vi inte se någon bild på den mördade Palme? Nej, det är ovillkorlig tystnadsplikt. Man får inte berätta det. Och så är det i varje läge. Och det betyder att alltså, rättsväsen har satts helt ur spel. Och det här är så förskräckligt. Så det är. Men det måste komma upp till ytan. Och nu är jag fylld då 82 år. Och jag upplever det då att det är inte min rättighet, det är min skyldighet att berätta detta. Och då kommer jag ytterligare tillbaka till det efter 1914. När man tillsatte en skuggregering i min hembygd. Och då var ju kungen Gustav den femte, som sagt, han var då, hade homosexuell. Och jag hade den märkliga förmånen att på F9 träffas hans älskare så att säga på 60-talet. Och honom följde jag igenom hela livet till 2015 när han dog. Och han kunde allt inom detta Haijby-affären. Han kunde alla turerna inom kungahuset. Och där var ju det tystnadsplikten till varje pris. Va? Och sen har vi det här. Sen genom Sven Andersson så kan jag ju då Palmemordet och de här grejerna. Och det är mycket enkelt och det är mycket skickligt, just ska ni veta. Och det får naturligtvis inte komma fram för ovillkorlig tystnadsplikt. Så att det är läge att lägga korten på bordet. Och jag tycker nog att det är kungen själv som ska göra det. Du säger att det är ovillkorligt tystnadsplikt. Jag har ju tidigare pratat om Estonia-katastrofen. Att båten är sprängd. För det är ju så att den officiella versionen talar ju om ett bogvisir som trillar av. Och pratar man med andra som har dykt på Estonia och andra som har varit militärer tidigare, så säger de bara att det är bara en dimre då. Det är en mörkläggning. De officiella versionerna, och i det här fallet menar du på att kungen skulle också vara en av dem som har sett till så att man inte får lov att ifrågasätta sanningen. Både när det gäller Palmemordet och det beror på regeringsformen som förändrades 76 var det väl? 74. Och, ja, 74. Och då gjorde man konungen helt politiskt maktlös. Han fick bara vara med vid olika ceremonier, påstås det. Men kungen har ju förmodligen ganska mycket makt ändå bakom kulisserna, misstänker jag. Och när det gäller Anna Lind så säger du också att det är ovillkorlig tystnadsplikt när det gäller mordet på henne på NK i Stockholm.
Vi kan ju ta det lite senare i alla fall. Och sen är det ju så här, den här föreningen som ni har i Främnesta, vad är det för speciellt med den? Ja, den är så intressant att den är ju gjord av en biskop som gjorde det på 70-talet. Och han kom fram till allt det här som hände runt bland annat då kungen och de här grejerna. Och det visade sig att jag var mycket nära vän med kungens jaktledare och hundförare. Och där berättade ju då kungen själv under jakter vad som hade varit. Det är ju så att de som jagar ihop, det är förbjudet att berätta. Men denne mannen som jag pratade som då var ordförande i föreningen och jag var sekreterare. När kungen krävde att den skulle läggas ner, då blev han mycket bestört. Va? Och då säger han till honom att du behöver inte göra det, lägg ner föreningen. Jag har andra krafter som kan plocka bort, bland annat Tage då. Ja. De har ju försökt att plocka bort mig ett antal gånger. Och det är Varför är där. du så viktig, Tage? Vad är det som är så viktigt med dig? Jag sitter på sanningen. Va? Jag fick ju sanningen här igenom. Vi måste alltså gå tillbaka till 1952 då man sköt ner DC-3. Och de här var så superhemligt med USA då. Och då fick jag, på order av Sven, fick jag träffa den Rainer, som heter Tore Rainer. Och han kunde ju bakgrunden då till Palmemordet. Att han blev skjuten av en gissningsvis 22. Och det var mycket enkelt. Sen har det bara broderats och broderats och broderats. Men Palmemordet är enkelt. Om man hade AIDS innan, det är vi väl inte hundra på, men mycket tyder på att det var så. Och Palme ville ha det till något stort. Va? Han hade ju där sin justitieminister Rainer som bodde, Ove Rainer bodde han, tillsammans med Palme ute och var grannar. Och då säger ju Ove Rainer till honom, dra dig tillbaks och dö hemma i din sjukdom. Och då fick han ju sparken på fel sätt och det blev ett herrans liv och honom tog man då livet av. Och så var man av med honom. Och Palme ville ju att det skulle bli jättestort och det får man väl säga, det blev ett oerhört stort. Det var målet för Palme. Han hade sett Georg Rydeberg här på en film som var att han var på fredag var han i någon sån här, eller lördag, och sen på måndag tog han livet av sig. Det blir jätterubriker. Olof Palme vill ha något liknande. Och sen föddes det väldigt, väldigt effektivt, och det ska vi veta, det är alltså baseball-ligan som har skjutit Palme. Och sen la man väl på locket där, men sen, istället för att lägga på locket så har man målat ut det på alla möjliga konstigheter. Det här med att han har fört utomlands och liknande, det är intressant, men det är bara vilseledande manövrar. Vi hade ju så nära kontakt med de som var runt omkring där att det var mycket enkelt. Och Palme dog på plats, det ser man har klart för sig. Men sen Så har man. du säger det att Palme mördar på plats och att baseballligan ligger bakom detta. Ja. Om vi kopplar detta bakåt till den här Främmesta. Hur är det med själva föreningen i Främmesta? Kungen har väl varit en del av den för länge sedan. Vad finns det i den här föreningen som inte får komma fram? Den gjordes alltså av en biskop Ivar Hylander som tog detta på ålderns höst. Och då handlar det inte om Palme det här utan då handlar det alltså om mordet på Karl den 12. Och Karl den 12:s män, de som mördade honom, det har varit mycket historier hit och dit. Men Karl den 12 han sköts alltså av sin närmaste män, det var Karl Kronstedt. Så sköt honom. Han sköts inte riktigt på det viset som sa, utan den historien den kan man helt i min hembygd och släkten där. I Främmesta. Är det detta kungen inte vill att föreningen ska syssla med, att syssla med historia? Ja. Är det därför han vill att föreningen ska läggas ner? Ja, då kommer det ju fram här hur man har varit med och mörkat även Karl den 12-mordet. För det var ju alltså. Det var ganska olyckligt att inte Gustav Adolf fick fortsätta för denne. Det finns inte en droppe blod, svenskt blod i Bernadotte. Men han nappade ju där. Och det har man haft väldigt god nytta av sedan att föra det framför sig.
Och det ville man inte skulle komma fram. Och det kom ju fram i den här boken. Och sen så gick kungen märkligt nog in på att stoppa föreningen. Men framförallt har han ju stoppat mig, va? Han har ju stoppat mig att bygga ut det här i Anestad. Han bygger mitt föräldrahem. Han har haft till och med beordrat mord på mig. Och så har de tagit gårdar ifrån mig. Så det har skett helt hänsynslöst. Och det där måste ju kungen stå till svars för. Måste han göra. Den här historiska föreningen i Främsta som sitter med massa uppgifter på historiska personer, framförallt inom kungasidan. En västgötsk allmogesläkt under 250 år. Ja, och den började rättligen redan 1928 när man sköt min förfader när han var skogvaktare på Koberg. Han visste alltså, 10 år efter visste han hur man sköt Karl XII. Och då var man tvungen att ta liv av honom. Och det skedde då i något som heter ett vargskall. Han kallade på att man skulle ut och jaga varg så att säga. Och då ställde man sig honom och så sköt man honom med i huvudet så han dog. Och där började egentligen den här släktföreningen. Och sen har han grävt detta i Ivar i landet hela tiden. Och då och kom han hela tiden tillbaka till Bernadotte och de mäktiga släkterna. Ni ska veta, jag var så oerhört mäktig i detta bygden i Västergötland. Det var långt mycket mer mäktigare än i Västmanland. Men det har man legat väldigt lågt med. För det vill man inte. Främst är alltså Gunsyn och sen har vi Koberg och de här. Och sen har vi då han som var med och sköt Karl XII. Han ligger begravd i bygden där. Och här finns en kvinna som... Vad säger du? Ligger den som sköt Karl XII i bygden? Jajamän. Runt Främmestad? Jajamän, han ligger begravd där. Och det finns en kvinna som har skrivit om maskolarna. Och maskolarna är mina förfäder. Och de gick från 1400-talet på tre generationer upp i Sveriges regering. Så de har styrt och ställt oerhört mycket vad de gjort. Man kom ju överens om då att man kallade hem hans tre mäktigaste män som skulle beskåda när de sköt honom. Och Carl Fronstedt, det var hans närmaste artillerichef. Och sen ställde man Karl XII på ett visst ställe när han skulle ge order till att anfalla. Men han var inte då vid graven, så han stod på ett annat ställe. Och sen var det var så mörkt på kvällen där, men plötsligt så sken det upp. Och då blev väl alla glada. Och då gav Karl XII klarstrecken till att skjuta Karl XII genom med sitt blås då. Och då sköt man Kronstedts kanoner på ett mycket stort långt avstånd. Och så dog kungen. Och så la man upp honom på muren där. Och sen har man aldrig fått obducera hans kropp. För det kan säkert finnas flera kulor. Man får bara titta på huvudet. Och här har ju då ätten Bernadotte bland annat varit oerhört noggranna med detta. Att det inte ska bli officiellt. Ja. Men som sagt, så är det. Och det var ju då, det har ju med Bernadotte, va? De kom ju till makten på detta viset. Von Fersen kunde ju detta i stort sett utan till. Och honom slog man ju ihjäl. Och sen tillsätter man då Bernadotte istället. Och det där är ju väldigt, väldigt djupa sår i oss som kanske tillhör gustavianerna, Gustav den tredje som har skött på Maskeradbal, Gustav den fjärde som mina förfäder var med och också tog bort, för det fanns olika intressen och de blev oerhört mäktiga. Så makten, den har alltså funnits i Västergötland, men man försöker att ta bort den. Vet du varför man ville göra sig av med Karl XII? Vad var meningen? Varför var man inte nöjd med honom? Han körde ju landet i fördärv. Och de som låg bakom detta, det var Rydbäckarna som låg bakom det mordet på Karl XII. Man kunde inte acceptera en... Ja, han var för kris helt enkelt. Va? Man kunde inte ha en sån. Han gjorde slut kanske på landet på fel sätt. Han kunde väl nöjt sig någon gång. Men då bestämde de att de skulle skjuta honom. Och han kallade hem sina män. Så fick beskåda den sista skjutningen. Och den som kan detta, det är ju då Gunnar Wennerberg. För Gunnar Wennerberg var ju med Kronstedts barnbarn eller liknande. Så det kan de utan till. Och Gunnar Wennerberg har varit oerhört stor i Främmestad.
Och han dog på Läckö slott sedan, han var mycket i mitt hem. Var han. Och det, vi har en oerhört intressant släkt, den släktgrenen jag är på. Men den har man ju försökt då att utplåna. Och det har man lyckats. Jag är den sista som kan detta. Och jag får inte berätta det för att vi har släktkalas där. Jag är helt utfryst. Det ska vara klart. Jag river i sånt som inte får rivas i. Men det är kanske just det som skulle komma fram. Och jag hoppas att det kommer fram nu. Och här skulle jag nog vilja ha med våran kung. Va? När han lägger ner föreningen och får med sig en hel bygd. Och så väljer då att lägga ner föreningen. Det är inte rätt. Va? Det är inte rätt. Vi när har detta hänt, det här med den här nedläggningen av den här historiska föreningen i Främsta? Hur har det gått till? Kungen misstänker har inte varit synlig, men han har väl hantlangare eventuellt som har kommit på besök och talat om att föreningen ska läggas ner? Han har gått om hantlangare. Och det är ju då att den jaktledaren då, han fick vård 2013 att han ska lägga ner föreningen. Och 2014 så slutade han helt och hållet, så berättade han detta. Så han berättade det fram till sin död han låg förra året. Och då fick han de här, fick jag de här historierna vad kungen har varit med om. Och att kungen har lagt på tystnadsplikt på de här grejerna. Hur ser tystnadsplikten ut och vem har blivit beordrad med tystnadsplikt? Har du blivit beordrad med tystnadsplikt från någon? Nej. Det har man väl önskat, va? Men jag lyssnar inte på sånt. Va? Jag vill att sanningen ska komma fram. Jag har ju haft det förmånen att få träffa många människor. Och jag har ju aldrig berättat någonting. Det är första gången nu jag berättar detta öppet. För jag är alltså fyllda 82 år. Och jag ser nog att... ja, vi vet ju det, att det är en hög ålder. Och jag mår bra, det är inte tal om det. Men man har ju starka krafter som vill mörda mig. Och det har gjorts en hel del försök på det. Men de har inte lyckats. Och det har väl med fördelen att jag är ganska försiktig. Mycket försiktig. Och ger mig inte in i vad som helst. Men det här ska man ta fram. Va? Och så blir det ju inte stort egentligen längre. Och så är det okej. Okay. Finns det mycket mer om historien bakåt i tiden med svenska kungar i den historiska föreningen i Främsta? Finns det något annat än Karl XII som då nuvarande kung inte vill ska komma ut? Det finns oerhört mycket, ska du veta. Det kommer från Axel Oxenstierna och de här stora, de allra mäktigaste som var innan Bernadotte kom dit. Så är det oerhört mäktiga män som har bott i Främsta. Finns det dokumentation historiskt, alltså böcker eller brev eller något liknande som man kan, som då inte ska få komma fram? Är det någon som tänker se till så att dokumenten försvinner som finns i den här historiska föreningen? Ja, det gör man alldeles säkert. Och nu är det ju den här släktföreningen. Nu har det varit så då att man kanske vill ta bort allt sammans. Men det finns ju väldigt mycket hämtat där. Och sen finns det en kvinna som har skrivit om det är Maskol som kom in på 1400-talet och tog makten i Sverige. Och det är ju de som utgör grundstommet då i Västergötland i en väldigt liten bygd runt Främsta. Man slår en ring där på 3 mil så har man inne Koberg och man har inne Läckö slott och man har inne alla de stora gårdarna. Och sen har vi lite förglömma Trollhättan och Vattenfall och de här grejerna. Det har varit väldigt mycket strider i bygden som har klart för sig där. Mm. Om vi nu ska titta på det här med den. Vad har din roll varit i Främsta i släktföreningen? Som handlar om... Min roll är att jag jobbat tillsammans med den biskopen. Började på 70-talet. Han var en av de första som kände mina föräldrar och kunde mycket om den. Vi samlas och får ut så mycket som möjligt som var där. Och det fanns oerhört mycket att ösa ur. Vi kom väldigt, väldigt långt. Och biskopen hade omfattat ungefär 6000 namn. Han hade ju den fördel som biskop att han kunde leta fram allt det här om våran släkthistoria. Och där är ju skrivet väldigt mycket då om, och då kommer man ju in på detta med morden här på, det är inte bara Karl XII, utan vi har ju sådana som har, vi har en Anders Örne som blev... Han blev chef för posten, han var politiker.
Man kunde för mycket. Man såg till att man arrangerade en trafikolycka så han dog. Man hade en smed som kunde historien om kulknappen. Och den giftmördade man ju då. Så man har tystat alla som har att sanningen. Så man har dessutom bytt ut folket i bygden. Det finns inte samma folk. Man har tagit bort min förfaders gravsten 1670-talet. Vi har varit oerhört mycket prästsläkter. Och där har man då suddat ut. Så att jag tror vi ska återställa vårt land. Vi ska lösa Palmemordet. Vi ska lösa Estonia. Vi ska lösa Anna Lindh. Men det stora problemet, det var ju här när kungen gick in med det PFAS. Och det hör vi idag, det blir ju en total katastrof. Och det gör ju att det är också belagt med ovillkorlig tystnadsplikt. Man låter folket gå under istället för att öppna upp detta. Och jag var ju med på den bit och tog fram PFAS och Anna Lindh. Och vi kom ju på att det är en fullständig katastrof, det ska tas bort. Och då så gick kungen in och godkände det. Och sedan var man då tvingad att ta bort Anna Lindh, en förtjusande människa var det. Det gjorde man helt enkelt bara, det är så. Man har pratat om det där efteråt och var skadad. Men sen hör man ju det här, man ser egentligen bara frusit ner henne. Eller lagt henne i respirator och sen var det nöter. Och sen ser man hon har till. Vart det var lätt att operera honom. Det var ingen så stor skada. Utan det var medvetet man plockade bort henne. Så du menar att läkarna är i maskopi med makten för att få bort? Ja, man vill ju ha ovillkorlig tystnad om detta. Va? Om både mordet och PFAS. PFAS var ju inte känd då att det var farlig. Det först kommit fram efteråt. Va? Det farlig den var. Det kom ju då i samband med Hallandsåsen. Som då jag och Anna Lindh jobbade väldigt flitigt med. Och hon gick ju och ställde sig mot de stora och sa nu får det vara stopp. Vi måste förbjuda det i hela Europa. Och hon satt då faktiskt som tidigare varit miljöminister. Så satt hon då som i EU-parlamentet och då bestämde hon sig att ta bort det. Och det handlade om för mycket pengar. Va? Och då fick man ta bort den istället. Och nu har det kommit fram och nu sitter vi där. Jag kan säga, Anna Lindh var väl en rätt duktig politiker. Det var väl ett hot mot övriga politiker, misstänker jag. Ja, hon Hennes var ju så. gärningar, även internationellt. Hon var ju så oerhört orädd, ska man säga. Vet du. Hon var precis, du blev kompis med henne från första stund du träffade henne. Och så tror jag var det med de stora männen ute i världen. Hon hade ju väldigt mycket kontakter i världen. Och hon tillhörde de som bara kunde lyfta luren och prata med henne. Det var inga konstigheter. Hon Får jag var fråga dig, Tage? När man tänker på Anna Lindh, du sa att det var inte någon större, ingen svår operation egentligen att komma åt det, hennes skador. Ska då höga politiker eller obekväma politiker eller obekväma människor i samhället vara rädda för att eventuellt försvinna på operationsbordet av politiska anledningar? Har vi kommit så långt i Sverige så att du menar på att det är det som händer ibland? Men Anna Lindh-målet var ju ingen tvekan om att det var så. För hon, det hade gått att rädda henne. Det är läkare som har sagt det. Men man tog inte in de duktiga läkarna, de var på annan plats. Så man kallade inte in dem. Och sen, Hur vet du det? Alltså, Tage, har du ja, varit i kontakt? det har gått program på detta. Om man går in och söker på Anna Lindh så ser man det att det är program att läkarna var upptagna så att säga. Tydligen privat, man kallar inte in de duktigaste läkarna och det var nog medvetet att man inte gjorde det. Det är egentligen samma sak som när man ska lösa Palmemordet, att man plockar inte in de skickligaste mordutredarna, utan man sätter Hans Holmér högst upp, som aldrig har haft en mordutredning tidigare. Han har aldrig löst något brott överhuvudtaget, i stort sett. Ja, men han var ju inblandad och utförare. Det var hans jobb. Det var Så du han. menar på att Hans Holmér har varit inblandad i mordet på Olof Palme? Ja, jag träffade Ebbe Carlsson många gånger. Och Ebbe Carlsson han lade upp varför det är just Kaliber 22. Det var för att Hans Rausing hade Kaliber 22. Så man skulle försöka sätta fast Hans Rausing för mordet. Och det gjorde man i 2011 vill jag minnas att det var. Då pekade man ut Hans Rausing. När man Men tittar på sjukhusaffären i Göteborg för många år sedan också. Det var ju också en utrensningsaffär av Hans Holmér och Ebbe Carlsson.
Det verkar som att de två har fungerat väldigt bra ihop när det gäller att vara, vad kan man säga, städgummor åt regimen. Ja, det var ju deras jobb kan man säga. De skötte ju detta. Och sen är jag ju inte helt hundra på vem som sköt, men jag fick ju alltså ett samtal veckan efteråt att det var alltså någon, då sa man att det var Östling, jag visste inte, Östling var ju då Reines styvson kan vi säga. Va? Men det är nog kanske så att man drog lott av vem som skulle skjuta Palme. Och sen var det gjort och sen var vi klara. Och sen är ju resten, det är ju bara påhitt. Så det har gått ganska många program om mordet på Olof Palme. Det har varit jättemånga, vad ska man säga, aktiva producenter för olika filmer. Det, jag vet inte hur många spår man har hittat. Men menar du på att alltihopa är en stor cirkus? Ja, det är en stor cirkus. Det var mycket skickligt gjort. Och som sagt, orden kom ju från USA att det skulle... Man skulle plocka bort Palme. Det var naturligtvis oerhört tragiskt egentligen att det skulle behöva gå så långt. Men Palme hade ju gjort bort sig i flera avseenden. Men sannolikt hade han AIDS. Så att han valde då att avrätta på detta viset. Och sen hade ju då han, var ju en kvinna som dök upp efter jag varit i ett tv-program om mordet på Olof Palme. Då ringde hon helt förtvivlad. Och jag frågade, vad är det frågan om? Hon var bara närmast hysterisk. Det berodde på att hennes far skulle skjuta Olof Palme. Sven rapporterade då till mig att Sven Andersson, som var med Palmes kanske närmsta vän då, eller medarbetare ska vi säga istället. Sven har mordet var 86. Skulle detta varit några år innan 86? Ja, det 83 så hade denna kvinna... 83. I Somalia, 83, 83 alltså, det är 3 år. Om det är en lång period kan jag inte avgöra. Den här kvinnan, finns hon i Sverige som har berättat detta för dig? Ja, hon finns i Sverige. Hon har gjort karriär inom... Hennes namn nämner vi inte här med tanke på... Nej, jag ska inte nämna det, men hon är ju den som har... var helt förtvivlad. Hon var rädd för sitt eget liv och sina föräldrars liv och hela hennes framtid där. Så att hon var helt hysterisk när hon ringde mig. Och sen så har man ju då inte velat ta upp det. Och hon vill säkert inte ta upp det heller. Men då hur, hade... Hur var er kontakt? Hur kunde ni få kontakt egentligen? Var var länken? Det var intressant. För jag hade alltså varit, vi kan säga det hette då Swebb-TV. Var jag inbjuden till att prata om Palmemordet. Och det var inte så konstigt. Och det sändes på en lördag. Och sen ringde hon. Då var jag uppe i Västeråstrakten. Och så spelade vi in en film där uppe. Och plötsligt så ringer en kille. Så hon ropar Abbas, Abbas. Och då tänkte jag på Abba. Det var den första tanken som slog mig. Va? Och då frågade vad gäller det. Och hon var så upprörd att det var svårt att förstå vad hon ville för ärende. Men sa, du måste skydda mig, måste skydda mig. Och efter det så var samtalet så viktigt. Så jag försökte alltså få kontakt med Viget på Swebb-TV. Sa, du måste spela in det här. Det är så viktigt detta så vi får inspelat vad denna kvinna har att säga. Men tyvärr så sa han att vi är på väg på semester. Så det får bli en annan gång. Va? Och där är det så att det är så känsligt att man vill inte ta upp det ämnet helt enkelt. Men så är verkligheten då. Varför skulle Olof Palme tas bort 1983 och varför? Det var på hans egen begäran att han var AIDS-drabbad och då valde han hellre döden. Och det kan man gå in och se och där finns den kvinnans namn som vi inte ska nämna här. Men hon har avancerat ganska bra. Har gjort. Och hon bor kvar i Sverige och du har både telefonnummer och namn till henne så du skulle kunna ringa henne när som helst. Oh ja, oh ja. För att kunna säkerställa att den här historien är sann. Jag tänkte, det här pendlare, det här dagens samtal, det är ju väldigt brett kan man säga. Vi pratar om Palme, vi pratar om Anna Lind, vi pratar om Estonia-katastrofen ytterst kort. Men vi pratar också om den här släktföreningen i Främsta. Sitter du idag på dokument runt omkring det här med Karl XII? Sitter du på dokument idag som kan
styrka de uppgifter du har pratat om här? Eller finns det ännu mer uppgifter någon annanstans som eventuellt kan gå förlorade ifall du inte kan ta hand om dem, eftersom det är ganska mycket kartonger med dokument? De hoppas att det blir bevarat för framtiden när det kommer att slängas. Det kan inte avgöra. Och det är starka krafter som vi gör oss av det. Men mordet på Karl den 12, det har jag ju skrivit ner i detalj och kulknappen. Det är så välkänt i den byn jag kommer ifrån. Men det vill man ju inte prata om då egentligen. Men i Främsta vet man om att Karl den 12 blev skiten av sina egna. Ja. Det var mycket välplanerat. Varför står inte det i våra svenska historieböcker då? Ja, det är väl samma det som Palmemordet. Man vill inte veta sanningen. Och det märker är ju då att han, Carl Fronstedt, han bjöd in sina Karl den 12:s närmsta män. De tre generalerna kan man säga. Så de var inbjudna för att beskåda avrättningen av Karl den 12. Och det är därefter som man kan berätta den här historien. Ja. Den är, jag har ju hört den så många gånger genom då mina föräldrar som umgicks med Gunnar Wennerberg. Och det var Gunnar Wennerbergs dotter var det väl då som var gift Kronstedt. Och Kronstedt var ju intressant för djupet. Det var ju egentligen, förlåt, nu pratar jag om Gunnar Wennerberg. Han gjorde ett oerhört lyckligt giftermål där med denna Kronstedt. Som då var i Västerås. Och sen finns det ju ganska mycket beskrivet om Johannesberg där jag bodde under flygvapentiden. Och där hade man ju då den som sitter över Johannesberg. Det var ett barnbarn till om jag nu, Gunnar Wennerberg. Han berättade ju då den lille sonen 6-8 år och sånt där på en fest där hur att det var Karl Kronstedt som sköt Karl den 12. Och den slog man ju igen. Karl Kronstedt sköt Karl den 12, säger du. Karl den 12:s män sköt med kanonbatteri och de sköt alltså med kartscheser. Det är ungefär som man skjuter ett hagelskott mot Karl den 12. Och då var det då en kula i huvudet. Sen har man aldrig fått obducera kroppen. Det kanske finns mycket mer kulor. Och så hans adjutant dog i samma tillfälle. Och det där hade man naturligtvis troskött många, många gånger innan. Man visste vad Karl den 12:s historia när han startat detta. Och sen när han var död så bar man fram honom och så la man upp honom på vallen. Och så var det löst. Karl den 12 är skiten av sina egna. Ja. Och sen kan man säga genom årens tidevarv att det är många andra stora affärer som man då också försöker mörklägga. Det intressanta är ju att Karl Kronstedt, han fick detta Johannesberg. Som tidigare ägs av Rydbäckarna som var med och Nobellarna. Och sen kan vi också ta det här varför Nobelpriset, fredspriset utdelas i Norge. Det är ju för att det var Karl den 12 sköts i Norge. Egentligen på uppdrag av Rydbäckarna. Rydbäckarna var ju Rydbäck, ska jag veta. Och där har vi Nobellarna. Är det hela historien till att fredspriset för Nobel delas ut i Norge? Är detta någon... Ja, det är så. De har fått det här som tack för goda gärningar. Tack för hjälpen, ja. Om man tittar framåt här, kungen, om han hade fått lov att uttala sig de här frågorna, vilket han aldrig får, misstänker jag. Skulle han kunna bekräfta dina uppgifter egentligen? Ja. Han skulle vinna väldigt mycket. Han skulle vinna kolossalt mycket som kung, va? Han skulle alltså då kunna berätta här att han hade fått reda på Sven Andersson. Jag hade ju, fick ju då bygga en bod med Sven Andersson på 60-talet. Och sen skulle jag ta över min föräldrahem. Och då när jag berättade detta för Hans Rasling. Då såg han ju så något jättestort. Alltså vi skulle ha Karl XII centrum där i Annestad. Och Hans skulle hjälpa mig att finansiera det. Sen skulle jag återvända till Tetra Pak för tanken. Men det blir så allvarligt så att... Man valde ju då att, ja man valde helt enkelt att hellre slå ihjäl mig helt enkelt. Och det är det från min andra närmsta släkt. Jag har aldrig tagit över någonting hemma.
Så allvarligt är det. Och sen kom då, när jag försökte köpa gården 72, då satte ju kungen in sina närmaste vän att ta bort mig. Och sedan har han då nollat mig hela tiden. Jag har fått en gård utan min kusinen. Kusinen slöjt man giftmörda och sen så tog man gården ifrån mig. Och det sköts alltid från Bernadotte. Så makten kan i stort sett göra vad de vill med människor som de inte tycker om. Är det en rätt slutsats? Ja, det är inte. Så demokrati är egentligen inget bra begrepp för det här. Här pratar vi om diktatur. Va? Man trodde väl egentligen att den diktaturen skulle försvinna när våran kung Karl XVI Gustav, men han hakade ju på där. Meningen var väl egentligen att han skulle släppa den biten, men det har han inte gjort, utan han har fortsatt här och tystat ner det här. Och ser man det bra eller dåligt. Jag ser bara det att sanningen är viktigare än lögnen. Och då skulle vi det här med Palmemordet. Det är ju fantasi på fantasi på fantasi. Det ena efter den. Det blir då dummare och dummare. Men det där sköts ju egentligen ifrån, jag får bara säga, kungen i stort sett. Så rättsväsen har man ju tvingats gå in på detta. Rättsväsen kan säkerligen hur det tillgick. Men de är tvingade att tysta ner dem. Din bok får du inte lov att ge ut, men du har ändå lyckats få ihop en liten upplaga, misstänker jag, om Karl den 12:e och sanningen bakom skotten. Ja, och där fick jag ju då, jag fick ju då en god vän. Genom kontakt så fick jag en som gav ut både då mordet på Karl den 12:e. Inte, jo, mordet på Karl den 12:e och historien om Arnestad på många sidor då, historien om Främmestad. Och sedan så mordet på Olof Palme. Och han dog ju väldigt plötsligt. Han blev väl mördad. Och sen har jag försökt att lägga ut det på större förlag. Men de tar bara emot pengarna och ger inte ut någon bok. För det försöker man utarma mig där. Så den boken du sitter med om Karl den 12:e och skotten, hur många exemplar har du kvar till den? Och har väl 10-12. 10 stycken. Så om det är någon tittare här som vill köpa böckerna av dig, så har du 10-12 exemplar. För det, om de uppgifterna du pratar om här, att Karl den 12:e blev skiten av sina egna, att han blev avrättad av sina egna, då kanske det kunde varit intressant för några av våra tittare att eventuellt läsa hela historien för att kunna ta den till sig. Detta är ett ganska kort program, vi hinner inte gå igenom alla detaljer, men du har ju berättat huvuddragen i alla fall. Ja, den är i stort sett nästan i detalj, va? Jag vill nog i nuläget inte släppa den, för jag hoppas att jag får någon som har sån kraft att han trycker det. Det är ju så konstigt att de stora tryckerierna, även med Palmeboken, det var meningen att det skulle bli en intressant bok och den skulle ges ut på ett stort förlag. Och det höll de på med dem, men sen stoppade man ju det, va? Och sen man har stoppat egenutgivning, mina utgivningar där. Och den som, jag hoppas jag hittar en ny som den som de tog livet av. Men om de vågar ställa upp det vet jag inte. Men jag tror vi kan vända på det. Att nu vill vi veta mordet på Karl den 12:e. Det är ju intressant för de allra flesta. Och det ljuger man hela vägen. Mm. Och det, framförallt kanske då i Nobelkommittén är det väl man berättar om det här. Och då i kungahuset. Man berättar inte hur man sköt Karl den 12:e. Men det har väl mycket med att göra att det blir Bernadottes välsignelse så att säga sen. Och den här confession. Det är Bernadottes bröd, va? Det är en väldigt intressant historia då, hur man slet ut honom när han skulle föra liket efter den som var mellanbiten, som han också tar, som han sa att han dog av hjärtinfarkt på Revingehed eller var det var någonstans, och förde honom till Stockholm, och då gav man sig på då den von Fersen, och det var gratis brännvin och allt det där, och sen slog man ihjäl honom och vakterna stod och tittade på, och sen skulle Bernadotte inta tronen.
Varför slog man ihjäl den här, vad var han, friherre, den här von Ja, han Fersen? var ju oerhört mäktig, var han. Var ju han på med fransmän och liknande. Det var väl det att han var väl en fredlig man helt enkelt, och man var väl rädd kanske för hans karriär, och då hade ju inte Bernadotte kommit till tronen. Det Så var ju von deras. Fersen skulle egentligen kunna stoppa ett Bernadotte, eller? Ja. Det var ju Bernadotte. Därför pratas det väldigt mycket om bygden Fersens död, Bernadottes bröd. Men sen att man valde fel när man tog in Bernadotte, det är inget tvekan om det, har man ju sagt. Man förlorade ju Finland. Man förlorade alltså nog en tredjedel av Sverige, förlorade man det. Och sen har ju då han levt här i Främmestad, Bernadotte, med mina förfäder då. Och det gick ganska hyggligt. Men sen var det ju de som berikade sig med hjälp av Bernadotte. Och Bernadotte har ju, dels har de berikat sig mycket själva, och sen har de hjälpt väldigt mycket. Det finns oerhört intressanta släkter som finns då på Koberg och liknande. Och sen har vi samma släkt som finns på Johannesberg, eller egentligen i Tidö slott. Det får vi inte glömma. Nu pratar vi om Tidö, va? Tidöpartierna, Tidö slott. Och då är vi inne på Hjärta som var på Främmestad. De är ju ingifta med. Förklara vem Hjärta är också, bara så att vi får klart för oss vem Hjärta är. Hjärta är ju nyckeln egentligen i Främmestad. Ätten Hjärta. De blev ju oerhört mäktiga och stora. Det var krigsherrar då. Och sen blev vi då ingifta då på Tidö slott. Och det var ju oerhört mäktiga släkter då. Och sen en utav, sen blandade sen också mina förfäder och prästerskapet in här. Och då kommer vi in på, då i Västerås, där har vi biskop, vad heter han nu då? Det kan vi lägga till sen. Ja, vi kan lägga till det, men där är det nämligen så att hans kista, den förde man ut och sänkte i Mälaren. Varför gjorde man det? Ja, man vill inte sitta där på mässan och se att den här har vi tagit livet av. Och då det var väl inte bra om man satt på mässan och sa att den har vi tagit livet av. Det var bättre att ta ut kistan. Och detta plockade jag fram 2010. Ja, det senare plockade jag fram. Frågan finns kistan? Ja, det ska finnas här någonstans. Då så var det på att leta och leta och leta och leta. Och leta. Jag visste nämligen detta, va? Att det var Rydbeck förresten, var det nog så, ja. Och då så hade man fört ut den på Mälaren, och så hade det vila på Mälarens botten. Men det fick jag upplysa dem om. Dem. Så de tog ett halvår på sig och sa, det är du som har rätt. Du studerar ganska mycket historia. Du studerar ganska mycket gamla dokument, Tage. Ja, det är så att jag är uppfödd på den tiden då. Jag hade en så saglig tid när jag kom ut. Mina föräldrar, de kunde ju allt det här, mina förföräldrar, de kunde allt det här, och de berättade för mig. Och jag var tydligen väldigt nyfiken, var jag på detta. Och tyckte väl egentligen var väldigt spännande. Det är nog så egentligen det var. Och det där har jag svalt helt och hållet, så att säga. Alltså svalt på rätt sätt, så att säga. Och då såg jag hur makten har spelat i Italien, och hur just Bernadotte har hänsynslöst dödat de som har haft någon berättelse om detta. Bland annat då, jag kan aldrig glömma att komma tillbaka till min morfar då, som fick order att döda den Annestad knekten. Jag bodde i Annestad, det var knekten i bygden. För han hade berättat detta, att Gustav den femte var homosexuell. Och då gick det inte att vara kung helt enkelt. Men det tystades ner. Och sen så har vi hela Heidi-affären och de här grejerna. Och som sagt, jag var mycket nära vän med Frank Nordström, hette han, var kassör på F9, och han var Gustav V:s älskare under många, många, många år. Så han fick en fin lägenhet i Göteborg, och sedan så dog ju då kungen 1951, och skrev han bland annat till min farfar hemma i något brev, var att jag skulle tysta ner det inte. För vi har ju den här kung Arne Sten, som är Olof Skötkonungs sten. Olof Skötkonung är son till
Jag säger bara Karl XII, kung Arne där, han dog 1050. Och då var hans dotter som blev ingift i Kiev. De tillhör de stora i Europa. Det är oerhört viktigt att Annestad var så oerhört mäktigt. Det var så oerhört mäktigt och skulle styras på rätt sätt. Men då kom det in detta när man tog in Bernadotte. Och Bernadotte, det är klart det var inte lätt för honom. Han var ju fransman. Han kunde inte språket. Fortfarande pratar om det där ägget som han ska alltid stå vid hans bord. Han tyckte inte om maten. Så att om man, inte maten passade skulle han i alla fall äta ägg. Och så där man pratar om va. Och han bodde ju då på främsta sätet i många, många år och umgicks väldigt flitigt med mina förfäder och allting gick bra. Ända tills detta då att det var bondetåget 1914 och då var mina förfäder med och då var de med och hjälpte kungen. Ingen tvekan om det. Och det är ganska hyggligt och sen så spårar allting ur sedan då. Vad Men var det det var som spårade ur? ja, det var väl det att man hade, det är fortfarande Karl XII som spökar. Att då min morfar kunde tala om att han tog fram kurknappen och han kunde, alla kunde i stort sett mordet utantill på Karl XII. För det är en bygd här som är den som sköt Karl XII, han hette väl Schengeling, heter han väl. Han var alltså en av Karl XII:s fångar där nere i Ryssland. Så tog man hit honom och så kunde man sätta in honom då att vara med och mörda kungen. Va? Och gick inte bra så kunde man alltid skylla på, det var ju kungens fiende. Och det där har jag skrivit ganska lite om. Va? Och han är alltså begravd där i bygderna. Och nu vet jag den här föreningen, släktföreningen som jag ser visa där. Och de vill inte låtsas som någonting va. Och inte bygden heller som har vilande den som var med och sköt Karl XII. Så det tystas ner i bygden. Man får inte prata om detta helt enkelt. Hur stort är Främmesta? Det är inte särskilt stort. Det är en, allting bygger runt den här gamla 1300-tals gården som ägs av alla de här riktigt mäktiga släkterna. Så det är alltså en oerhört mäktig släkt som har hittat. Och sen så har man då på alla vis, man har alltså en hembygdsförening som gör allt för att mörka det. Och det ska mörkas helt enkelt. Och det är det dummaste de kan göra. Kommer jag så och ebba ut då med att när denna generationen dör ut så säger man inte så mycket. Man vågar inte berätta att hjärta sköt sig. Han blir ju inte benådad av kungen. Och det handlar ju mest då om den här skuggregeringen som infördes med Gustav V. Sen får man inte glömma bilden här att det var oerhört nazistiska. Alltså Gustav V han skrev ju då till Hitler bland annat. Och inne Bernadotte detta, det är ju fullblods nazister allihop. Du Det är säger bara det. att gå in och titta. Va? Hela vägen med. Det är ingen annan som skriver om detta i svenska historieböcker, så att jag Men man har inte. vi får kanske höra, alltså det är jättesvårt, för att kungafamiljen har ju ingen politisk hemvist. Det de ska syssla med är väl egentligen bara ceremoniella uppgifter och får inte lov. Jag tror inte ens att kungafamiljen röstar. De ska ju inte göra det rättligen om man förstår det. Men då måste jag komma tillbaka till det här att kung Arnes sten där som idag är borttagen. Den här stenen som sattes upp 1050. Den är alltså borttagen idag. Och den besökte Adolf Hitler. Den besökte Carl Gustaf von Rosen som var gift med en moster till, vars mamma var moster till Carl Gustaf von Rosen då. Och sedan så skulle det bilda det tusenåriga riket där. Nu är vi på 30-talet. 30-40-talet. Jag är alltså född kort efter nazismen föll. Va? Och då pratar man hela tiden när det beror på att de lyssnar inte på Hermann Göring. För Hermann Göring sa till Hitler, du kan inte slåss på två krig igång. Va?
Och hade han lyssnat till Hermann Göring så hade nog Hitler vunnit kriget. Det är nog ingen tvekan om det. Men han gick på för fort där och det där kan man ju mycket. Och Kriga det både mot Sovjet och sen västfronten där mot övriga Europa, det kan ju inte ha varit speciellt klipskt. var ju väldigt obegåvat. Och då Hermann Göring så var han var ju oerhört när han ingick ju väldigt flitigt i kungafamiljen. Jag har träffat hans mamma senare från Tetra Pak som kunde det här. Och det var ju han som skulle flyga dessutom. Nu är Carl Gustaf von Rosen inne på nu. Han skulle alltså flyga Hammarskjöldplanet. Och då kommer vi in på Hammarskjöldplanet, det sköts ju ner. Och den som skötte den utredningen, det var Olof Palme. Och jag visste 14 dagar efter vi skulle få instrumentet ifrån Hammarskjöldplanet undersöka på höjdmätaren då på F9 i Göteborg där jag jobbar i flyget. 14 dagar efter så säger min förman till mig, det kommer inget instrument. Nej, varför det? Ja, planet är nedskjutet. Så det visste man alltså 14 dagar efter. Och än idag är man väl tveksam om hur det var. Men det har ju kommit någon film om det där. Men det skötte ju Palme om då, att man mörkade Hammarskjöldplanet. Så man ljuger om vad som helst. Planet fick man ju ner, men en del påstår att Hammarskjöld blev skjuten på marken när planet hade kommit ner. Att de ändå trots allt fick ner planet. Har du någon kommentar kring det? Ja, så sägs det. Man vet i alla fall att hans sekreterare var vid liv. Och man tror också att Hammarskjöld var vid liv, men att man sköt honom. Man sköt honom när de gick in Ja. i planet och sen tog man livet av honom istället. Så att han dog inte av själva flygolyckan utan efteråt. Ja. Och Hammarskjöld, hans far var ju oerhört noga med att minska folkmängden. Vi var ju alltså världsledande på början på 30-talet och visade upp hela världen för att vi kan hålla en begränsad folkmängd. Men hans son, när han blev FNs generalsekreterare, han gick inte med på det då. Han ville inte minska folkmängden. Och det var ju då Palme kom in i bilden och tog fram det här plockningsmedel för att minska jordens befolkning. Det kommer man väl att lyckas med så småningom, fast det tar tid. Men vi blir sjuka istället. PFAS är väl en djävulens cocktail. Ja. PFAS finns ju med i stort sett i ganska mycket matvaror även idag. Det finns med insidan på burkar och grejer för att det ska bli lite mjukare och finare för allt innehållet. Det ska bli glatt. Och det finns ju med. Hur ska man kunna komma ifrån det här med PFAS överhuvudtaget? Får man i sig PFAS så blir man ju sjuk. Men det finns ju överallt. Ja, det finns ju överallt. Och den som det vi inte visste, det var ju Anna Lindh som berättade detta för mig, helt rätt för det var. För det var ingen som visste egentligen att det var farligt. Det var Anna Lindh som kom på detta. Att här måste vi stoppa allting. Va? Och då stoppade hon det. Och nu ser jag det här med PFAS här nere i. Nu ska man tillsätta kolesterolläkemedel till detta. Va? För att få bort det i kroppen. Alltså det är inte klokt det vi pratar om. Man ska medicinera folk för att ta bort Alltså, PFAS. kemikalieindustrin håller på med PFAS och sen Ja. ägs kemikalieindustrin av samma organisationer som äger delar av läkemedelsindustrin. Så istället för att plocka bort PFAS så kommer man alltså ha läkemedel mot PFAS för att mildra effekterna. Istället för att plocka bort PFAS så ska man tjäna pengar på läkemedel också. Det är samma människor som ligger bakom det hela. Det är oerhört begåvat. Smart. Där blir pengar. Men sen är det då frågan vad som händer med de här människorna sen. Men det är ju så att detta, det hördes ju, det var ju de som hade ätit koskött i Danmark. Och då blev de sjuka där. Och ganska konstigt att gå igenom kon i köttet och så blir de som äter detta blir sjuka. Och där har man gjort experimentet att tillsätta kolesterolläkemedel. Och då minskar alltså PFAS i blodet. Så att det är ju, ja, ska man skratta eller gråta? Men sen är ju problemet att det är en evig kemikalie. Den måste vi nog gråta då. Och detta har alltså våran kung godkänt. Efter det att framförallt då Rausing och Livsmedelsverket och alla sa att det går inte, det går inte, det går inte.
Jo, då godkänner han det så blir det godkänt i hela världen. Menar du med det här godkännandet att man blir kunglig hovleverantör? Är det det som är godkännandet? Ja, och då mötte han en av de första, det var ju då kungen i Malaysia. Sen kom Malaysia i en sån första ställe där man började på att leverera PFAS. PFAS, eller flockningsmedel. Och då var man igång på den kontinenten så att säga. Så att det är ju spritt i stort sett över hela jorden. Och du hittar ju var du än är. Du kan ju inte gå till en sjö eller bäck utan du hittar PFAS i den. Alltså det är sånt som har läckt ut ifrån. Jag måste ju ta detta. Vi har får ju alltså direkt i dricksvatten. Det är ingen som kan tro det. Vi fattar inte det. Om de säger det att vi har fått ett dricksvatten så säger nej, vi som har så bra dricksvatten. Det går ju inte va. Och sen har du nästa led där man släpper i avloppsverken. Och sen är det en fråga som jag ställer mig gång på gång. Man hade då stora bassänger efter avloppsverken. Där man hade fiskar i för att se hur bra de mådde. Hur fint det var med det va. Men då blir det ju kön va. Och Ja, efter att man tillsätter PFAS, eller det här flockningsmedlet, ja, där och PFAS. det där är väldigt, väldigt intressant va. Vi ser ju vi människor inte vet riktigt vad vi tillhör, eller många inte vet vad vi tillhör och det är naturligtvis oerhört problematiskt. Men det kan vara PFAS som kommer in där. Du Och menar sen att den slår på det både fysiska och det psykiska systemet? ja, så är det väl ja. Så är det väl ja. Det är ju innan, vi kan säga kanske 40 år sedan så var man väl ganska så säker på om man var man eller kvinna. Men det är ju då stora delar av befolkningen, inte stora men en hel mängd ungdomar som inte vet om vilken sida de är. Och det var ju så det hände med fiskarna som kom, fick PFAS i vattnet. De bytte kön helt enkelt. Det var helt sensationellt. Men sånt där tystar man ju ner då. Jag tänkte på en sak. Tiden börjar bli knapp här, Tage. Jag vill prata med dig säkerligen ett par timmar till om detta. Jag tänkte så här. När det gäller Karl den XII och Karl den XII:s död och när du nu kan presentera uppgifter som betyder att Karl den XII blev skjuten av sina egna. Det finns kanske många i publiken här bland tittarna som vill ställa lite frågor. Kan du tänka dig att komma tillbaka och besvara tittarnas frågor eftersom du inte får ut boken? Jag vill väldigt gärna berätta detta. Va? För det är ju alltså en lögn som har bedrivits nu, ja, är det 300 år snart någonting sådär. Och det där är väldigt intressant. Va? Och det var ju, det är ju konstigt att man då inte erkänner detta. Jag har ju pratat om med, ja, så att säga, många, det kan. Och därför blir jag inte förvånad. Man kan alltså tiga ihjäl Karl den XII-mordet. Och då kan man tiga ihjäl Palmemordet. Man kan tiga ihjäl Estonia. Man kan tiga ihjäl Anna Lindh-mordet. Man kan tiga ihjäl PFAS. Allt är möjligt. Jag tänkte på en sak. Jag har ju pratat med tidigare om Lars Vilks till exempel. Vi ska inte ta upp honom här idag. Men kan man tolka det egentligen som så att Lars Vilks, han plockade man bort på något sätt för att det blev för känsligt att ha honom i livet och ha en massa kostnader runt omkring honom? Ge mig några minuter. Du, jag jobbade på Volvo då med säkerhet, trepunktsbälten, rullbälten. Och sedan så jobbade jag mycket med det här med säkerhetsbilar och sånt där. Och sen så ville man ha bort då Vilks, vilken var en ganska sympatisk person vad jag förstod det. Problemet var väl bara att han satte upp sån här kontrollhundar, men det satte man upp på många ställen för det hakar folket på att sätta på upp rondellhunden. Men det var kul va? Eller inte kul, det var ju ett sätt att visa sin mening. Och sen hade man då följebilen efter som låg några hundra meter, kanske en kilometer bakom. Och då körde en hastighet på 160 kilometer. Och sedan så
punkteras bakdäcket då. Och då säger man att de sköt ifrån det eller det bron där. Eller så här. Det var vissa filmer som man sköt och sköt på kanske 150 meters håll. Och det var ju fullständigt omöjligt att träffa det. Sanningen är väl den att det gick upp en följebil, öppnade framrutan, låg med samma hastighet och sköt på först på vänstra bakhjulet och sen höga bakhjulet och så drog man vidare. Så att det, jag ser det inte annars än att det är ett mord. Det här är uppgifter du sitter på eller det är någonting du har fått höra eller? Förlåt? Är detta uppgifter du har som du sitter på eller är det någonting som du har Nej, fått höra eller är det någon analys? Det är sånt som jag lägger ihop själv. Jag jobbar ju mycket då med. Och varför ska man sätta honom i en sån här provbänk som vi provade rullbältena på Volvo? Det var ju ett rent hål. Vad menar du med provbänk? Alltså det första bilen som du kallar för provbänken? Ja, sätter man i det här hur det blir när man... Man krockar ju mycket bilar för att få vad som händer. Mm. Men just rullbältet, det satte man så att man snurrade 360 grader runt. Och sen ska då vid 11 graders lutning då ska den låsa så att det kan ramla ut. Och sen är det på 11 grader igen, då blir det fritt igen. Då man lösa bandet. Kan ni sända på hela rullbältet? Lutar bilen för mycket så då sitter det fast i bältet. Det var mycket diskussioner till och från hur vi ska ha det. Men att det här Las Vilks, det är lika väl planerat som Palmemordet. Du säger det alltså. Det är mycket, mycket vi pratar om idag som får mig till att tänka på att vi har ett samhälle som bara sysslar med mörkläggning i så fall. Stora händelser, politiska händelser ska mörkas. Ja, var det. Och det, är ganska, det är ganska hemskt om det här stämmer. Ja, men det vågar nog påstå att det stämmer. Ja. Det vågar påstå, för det är de som har berättat för mycket, de har ju blivit döda. Va? Och det är ganska hemskt att jag inte kan ge ut en egen bok. Va? Utan den tog man väl livet av. Det var i samband när det kom ut då att tillägget här till att det var beskedet kommer från Reagan. Att jag inte nej, inte Reagan. Ja, var det Reagan? Ja, det var Ronald Reagan. Jaså, okej. Han var en rejäl karl. Han var ju närmaste man. Och sen i efterhand kom det fram här att Lisbeth var just hos vaktmästare i USA som skötte det hela. Va? Det är helt ofattbart att hon tillbringade en liv i USA. Men då lade man väl till rätta allting. Så börjar man på att tänka lite konstruktivt så finner man ju att det är lögn hela vägen. Men å andra sidan, får du inte avslöja sanningen så kommer den aldrig fram. Och det är ju detta, vi får inte se något foto på pannan. Men det kommer vi aldrig få se. Spelar det någon roll om vi har ett foto på en död Olof Palme eller inte? Det tycker jag att det är. Man ska inte behöva leva i den ovissheten att Palme, han är död. Så egentligen men, borde alltså själva Palmeutredningen ta fram foto på en död Olof Palme. Sen är den diskussionen slut. Sen kan man lägga ner alla tankar kring att det är någonting annat än ett mord. Är det så du tänker? Ja, visst är det så. Det är så. Och det var ett mord. Rakt upp och ner, va? Och det var alltså någon i baseballligan. Och vilka som är inte i baseballligan, det är bara att titta och få se vad det är, vad de fick för jobb efteråt. Och sen spökar jag fortfarande här med Mats Löfving. Ja, Mats Löfving är också en kille som jag tror att han har definitivt inte tagit livet av sig själv, utan han har fått hjälp av så kallade den djupa stat i någon form. Jag tänker inte kommentera det mer, för vi lever i nutid nu med Mats Löfving. Och jag har själv blivit varnad för att ta upp ämnet Mats Löfving, så att jag tror jag stoppar där. Ja, jag vill lägga till bara Ingmar Ljungqvist som jag hade väldigt nära kontakt med. Va? Förklara vem Ingmar Ljungqvist var. Han var mycket insatt i många frågor och han tillhörde de som bland annat då berömde Mats Löfving, så den är bästa polisen vi har. Han går ut på gatan. Va? Så de var lite kompisar. Och så skulle han ge ut två böcker. Riktigt var mindre, det vet jag inte, men han dog ju då plötsligt. Ja, Mats Löfving var en av de högsta poliserna vi hade, eller har haft i Sverige i alla fall. Ja, och han var... Jag tolkar ju så att han satt på sanningen och var beredd att gå ut. Va? Han är där jag är idag. Jag går ju ut nu och talar om vad jag vet. Och det var väl därför Mats Löfving, han var nöjd. Va? Nu får vi lägga korten på bordet.
Menar du Och på att Mats Löfving var en person som var på väg ut till att börja prata om Palmemordet? Är det också en av orsakerna till att han då inte lever idag, tror du? jag tolkar det nog så, all den stund rikspolischefen var ju, ingick ju i Bergsborgsligan. Och han gick ju den justitievägen och sen blev han rikspolischef. Och där hade han ju den uppgiften att vara mörka. Så uppfattar jag det. Och sen pressades väl då Löfving mer och mer. Till slut gör han som jag idag, går ut och talar om hur det är. Och då valde man kanske att ta bort honom istället. Stort tack för idag, Tage. Ni som är tittare där ute får gärna ställa massor med frågor, så kommer Tage, om du har tid över någon gång, att svara på de frågorna som har med hela det här programmet. Det har varit ett väldigt brett program idag. Allt från Karl den 12 till Mats Löfving. Vi har pratat om Anna Lindh, vi har pratat om Olof Palme och PFAS har vi hunnit med också. Och sen har vi pratat om ovillkorlig tystnadsplikt. Vi har pratat om kungens makt att se till att få tyst på olika saker i samhället. Vi har pratat om din hemort som då sitter på lite uppgifter, Främsta, om gamla uppgifter runt omkring Karl den 12 och hur han blev tagen i dagar av vårt eget, eller av sin egen personal kan man väl säga. Vi har mycket och mycket att prata om här framöver också, så att jag vill då tacka dig, Tage. Ja, förresten, en sak till. Lars Wilks har vi pratat om också. Och vill ni då ställa frågor runt omkring det vi har pratat om idag, så tar vi ett nytt program med Tage när han får lite tid över. Stort tack, Tage, för allt du har berättat idag, så får jag hoppas jag kommer tillbaka inom kort. Jag är väldigt glad att få lägga det här pusslet, va? Så ser du mönstret hela vägen, hur det ser ut, va? Och det gäller ju som sagt att ovillkorlig tystnadsplikt. Sista ordet idag från Tage, ovillkorlig tystnadsplikt. Kungen har makt och kunna styra saker i samhället som inte ska synas. Stort tack! Tack, tack.